Spelen är igång, då är det lika med klart med start. Klart för start, V44, lunch dubbel 2. Hästar är samlade bakom startbilen och vi har cirka 100 meter kvar. Då är de iväg. Vi har snabb ut på innerspåret, test nummer 2. Det kommer flera snabba. Only Med Man är igen, pratar om ännu fortare från spåren längre ut mot täten i första kurvan, häst nummer 4 alltså i ledningen. Diamond League följs av nummer 2 som är Only Med Money, sen följer första fem på en 10 och 7 för ledaren som är Diamond League nummer 4. I andra spåren nummer 8 Every Sisu, sen följer nummer 7. Diskvalificerad häst nummer 5, Prins Hills med Magnus A. Ljuse. Det är fortfarande då med 800 meter kvar till mål nummer 4 Diamond League som leder. Nummer 2 Only Med Money går i ryggen. Vi har på gång nu nummer 7 via tredje spår på väg att passera nummer 8 Every Sisu. S nummer 7 är alltså Bär Briar. Fortfarande leder nummer 2 Diamond League och går varvet på 13,5. I ryggen finns nummer 2 Only Med Money. Every Sisu kämpar på, är först i andra spår. Har på utsidan Bär Briar nummer 7. Sen följer fram invändigt S nummer 12. Canadian Pace. Vi har där också flera hästar ute i spåren som naturligtvis vill blanda sig i segerstriden, men det är fortfarande nummer 4 Diamond League som leder. Only Med Money nummer 2 har fått en lucka långt ut i banan nu i tredje fjärde, nummer 8 Every Sisu. Det är möjligen så att Ulf Eriksson har kopplat ett grepp på Only Med Money, eller är det så att Daniel Weisten håller undan och längst ut kommer hon, nummer 8, men det blir aldrig hårt igen.
resultat, lopp 4 vid lunchdubbel 2. Ja, och här vann ju då 8 Evre Sisu med Elisabeth Lundholm på tiden 14,3. Elisabeth Lundholm är tränare, äger hästen och gör Neverending Holiday i aktiebolaget Nordingrå. Och Sisu Foss Breeders AB Märsta är uppfödare till Evre Sisu. Tvåa nummer 2, Only Med Money. Trea nummer 9, Special Major. 8, 2 och så nummer 9. Vinnarodds 35,75, 35,75. Platsoddsen är 9,03, 209,603. 9,03, 209,603. Tvillingen 99,53, 99,53. Så har vi då ett trio-odds. Då trion är 829, så blir det ett bra odds. 5659,46. 5659,46. Och 4-1 ger 13223. 13223. Det är då 126 stycken som klarat 4-1. Här är vinnaren Sisu med Elisabeth Lundholm. Ja, 8 Everest Sisu med en Sisu laddad löpning och Elisabeth Lundholm ett stort stort leende. Jag tror inte att det är sant. Hörru du, ja, vilket löp den gör. Nej, ja, han kan ju det här, men jag som sitter kvar och vågar köra. Det är inte klokt. Smackas han. Hör du, hur kändes det över mål då? Du kört till lite grann. Ja, fy fasen. Jag vet inte vad jag gjorde, men undan gick det. Och 30-13 tror jag på. Ja, jag vet inte när jag hade 13, men då tänkte jag så här att trött blir jag ju inte, tänkte jag. Så det är lika bra att köra. Ja, du kör ju själv lika bra. Jag tycker det. Det ser domaren Lena har lite att säga till om. Jag knackar mycket med den där jävla pinnen. Jag tycker det kom ut en bit också på upploppet. Gjorde jag? Ja, men det kan alltid komma någon häst där, vet jag. Du tänkte ju så här, första mål är det som gäller. Ja, men jag trodde jag skulle bli tvåa, så att, och då hade jag ändå vunnit, tycker jag. Grattis, Elisabeth. Det här är trav, det ska du veta. På absolut. Kuskseger. Tur jag har glasögon som inte